kan man få så här gulbruna tänder också. Mm. Hojsan. Men du, hur känns det då? Nej, men det känns fantastiskt roligt. Vi har ju då, vi är nästan klara nu. Vi har den dramatiska upplösningen. Fast så här ska sägas, vi befinner oss, det är lite så här tänst därför att vi är precis när Åsa är i ett känsligt skede. De gökar? Det har de gjort. Jag har långa vena. Men hon är, jag var inte så köttslig. Okay. Skönt med din rättframhet. Nej, men det känns i hjärtan. Mm. Det där. Ja. Det är, man dras ju med i den här boken, tycker jag. Mm. Trots att jag läser den för tredje gången så är jag så här. Page turn. Sidbänder. Vem är svårast? Vilken karaktär är svårast då? Jag tycker Otto är svår. Otto är svår, ja. Mm, jag tycker Otto är svår. Mm. Jag tycker Otto är jättesvår. Därför att han är, jag tycker han är svår. Jag tyckte det var, sen är ju han man och jag har liksom gjort en liten förmandling av min röst, kan man säga så, en liten touch av det. Men jag tycker han är lite knepig, lite hemlig så där som person också, tycker jag. Han är egentligen inte under den här resan så himla klar med sig själv. Nej. Och så puttar ju lite honom i rätt riktning faktiskt. Utan att hon vet det heller, tror jag. Men sen är väl också att jag har så svårt att man vet inte, är han man eller mus? Det är det som jag är lite så här. Fan, hur ska det gå för dem nu då? Eller hur? Jag vet inte, hur kommer det gå? Det är lite så. Exakt. Jag tror inte han vet det själv. Han har inte vetat det under några år. Jag tror han har liksom dämpat ner sig själv. Mm. Love. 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 Men han är ju också, han är ju inte... Kasimir tycker jag är så jävla rolig. Han är ju så härlig. Det är ganska roligt för att det var ett... Vi har gjort 5 totala omskrivningar av den här boken. Ja. Som man gör med filmmanus verkligen. Mm. I en av omskrivningarna så var det så att hon faktiskt blir vrålkär i Kasimir. Att det var liksom... Att det var det var Mr. Love. Det var första älskaren. Jaha. Intressant. Men sen så sa min förläggare och redaktör att nej, men liksom, du petar ändå i riktning åt Otto hela tiden. Så, att, så då tänkte jag... Och de hade vissa poänger i det. Så fick jag liksom bekär i Otto istället. Mm. Fast det är ändå... Och det tror jag märks lite att jag är ändå... Jo, men precis. Att det finns... Jag hade så att säga, rent privat hade jag definitivt gått för Kasimir. Ja, hade du det? Ja. Det måste man ju liksom sen fråga sig själv. Vem man blir kär i av killen och jag. Jag hade nog faktiskt valt Otto, tror jag. Ändå, till syvende och sist. Kasimir är ju omedelbar. Charmy till första men han är en drönare liksom. Men sen är ju där varför jag menar gud han bor hem. Det är, det är lite stört unfresh, att bo hemma. Tycker jag faktiskt då. Ja. Men den här lite Norman Bates liksom. Ja, och också den här tycker jag. Nej, men I would go for Norman Bates. Ja, yeah, no. Men jag tycker att han känns så oseparerad från sin mamma. Kasimir. Det blir lite freudianska direkt, men jo men det är och därför kan jag tycka att Otto visar ju ändå prov på någon slags from time to time, självinsikt. Vad han har varit med om, hans bagage. Liksom. För att jag tycker det är så sympatiskt med människor som ändå... Även om de kanske inte behöver i handling visa prov på förvandling, så har han ändå en verbal insikt, tycker jag, Otto, om vad han har varit med om. Det här talar om liksom sin chans att bli... Eller sin möjlighet att vara far är han ju lite tvehågsen inför, som har att göra med hans egen bakgrund. Just det. Och det till skillnad då från Kasimir som bara han totalt lever, han bara är. Ja. Sen är det också, tycker jag, väldigt välskrivet där när man nuddar Kasimirs står där med mamman, så är han ju han... Ja, jag kommer. Jag ska bara köra Spiderman från början. Mm. Okej, okay. Jag kan prata lite om Kasimir här och så länge. Nej, men Kasimir är ju intressant. Nej, men han är ju en sån... Alltså skulle man ha fest så vi har ju alla, tror jag, en Kasimir i sitt umgänge som är så där rolig och det händer alltid grejer. Han är lite knäpp. Man kan sätta honom bredvid vem som helst runt ett middagsbord. Han funkar liksom. Ja, han kommer alltid få fart på fester och han kan konversera vem som helst, som Denise säger. Och han är också förlåten väldigt många övertramp. Ja. Det är han ju. På så sätt är han ju väldigt socialt bortskämd, tycker jag också. Han behöver... Och det, så, ja, det märker jag blir så här. Ja, men man blir lite provocerad där för att det finns hela tiden människor som... Kasimir. Så lite. Och han får... För han är ju, tycker jag, 17. Gymnasist liksom. Absolut. Som bara... Och det här varggrinet då, snygg. Såklart. Men sen är jag ju... han verkar ha förbläst för äldre kvinnor också. Ja, men eller hur? Ja. Det är härligt. Vilket är liksom intressant också. Så att han... På tal om Freudian. Mm. Ja, på tal om Freudian också. Så att han
är ju väldigt då, det är ju någonting med mamman där kanske, som man kanske inte skulle vilja giftas med, vet du, men Otto känns ju mer så där. Han känns ju mer det är vad ska man säga? Egentligen mer praktiskt. Han har ingen mamma. Det blir ingen jobb i svärmor. Men eller hur, det blir ingen jobb i svärmor. Sen är det också, tycker jag, så här klassiskt. Det är ju ett klassiskt drama de tre mellan. Det här när de är ute på Triangeldramat. Ja, skarper där och. Lite The Beach. Jag älskar boken The Beach. Alex Garland. Men du, jag måste fråga dig, Nils, därför att det man slås av är ju så här, vem finns de här personerna i din bekantskapskrets? Finns de där ute någonstans? Eller ja, det kanske de gör. Ja, det kanske de gör. Då gör de det. Vissa egenskaper. För att de är, det är det jag gillar med de här. Att de är, för att de finns ju hos mig. Alltså, för att de är skrivna på ett sådant sätt att alla känner någon som är som Kasimir. Hörrni! Shh. Är det din mobil de kollar på nu? Läser dina sms. Nu skickar jag sms till min förläggare. Det är väldigt konstiga sms. De har stoppat och pressat mig. Nej, men att de är så levande och komplexa. Att de finns ju där ute. Och man vill på något sätt... Man vill umgås med dem också, de här karaktärerna. Faktiskt. Ja, för det är ju så. Jag måste ju ha ett umgänge i mina böcker som jag själv kan stå ut med. Aha. Det blir ju ofrånkomligt. Aha.